Varför gör du på detta ungefär? Hello. Jaha, vad ska vi hitta på nu då? Rolla hos den här kanalen kanske. Tjotades! Nej. Vad fan, nej. Nej, så snål. Ja, det kan vi göra. Ja, då kommer du där. Jo, men, nej, den kommer vara meta nästa säsong. Ja. Men fortsätt att köra på Barben. Fortsätt köra på Barbapappa du. Jo, men alltså då har ju jag sämre chans att få delar. Jag behöver fortfarande recordera. Man. Ja, testa en 65 då. Fem. Det kostar ju bara 15 miljoner. Det har man väl är. Jag typ plockar på en gång. Det här var inget kul. Kan de sluta kladda på mig? Det här är bara jobbigt. Ja. Jag försöker bara go with the flow här. Aj, aj, oh, där på jag. Blocka. Du lever igen. Men det är så Leffe. Ja, Leffe. Men gula. Han har så mycket frozen.
Ja, det misste jag för. Mister Gibling. Ja, så är det väl. Svära i telefon. Har vi dubbelpack här? Ja, jag dog ja. Jag dog ja. Men låt mig vara. Låt mig vara. Det var lätt. Jag dog. Oh, det på en gång. Och att de var lite outrageous eftersom att inte jag kan göra någonting heller. Ja. Nej. Okej. Vrånga ord. Jävlar vad jag plockar. Vad har vi här? Konjut. Är du beredd? Plocka jag. Nej, jag hade plockat. Stå still. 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 Sås till mig. Sås till mig. Aj. Sås till. Aj. Sås till. Åh, hej. Sås till. Sås till. Sås till din mupp. Oj. Oj. Aj, oj. Oj, oj, oj. Jag håller på det. Jag vill inte bli träffad. Så, nu är det lugnt. Tjosan. Nej, släpper vi mig då. De här tjocka jäklar. Oj, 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 vad jag dog. Ja. Ingen minns en fegis.
Ja, men han har ingen sås, det är därför. Så still. Jag är uppe. Ja. Till och med jag håller på det. Jag märkte det. Jag är uppe om 10. Han är plague, knockback, fast and shielding. Så han är inte så farlig. Han gör bara jävligt ont. Nej, jag vill inte dö. Nej, inte igen. Reflekt. Orking. Åh jävlar. Ah, procka. Det var inget bra. Det är Frozen. Gäller hård. Och ta nu står. Hans minion. Det står ingenting på hans minions. Behöver bara slå ihjäl den där. Får vi riskkorgen. Stå still. Stå still. Stå still.
Oj, oj, oj. Oj. Jag är vilse i Bangkok här. Oj. Varför i helvete? Det dog jag. Kastsystem. Inga rikodelar. Nej. Du är en sjovare då, hej. Det är ju Death Breaths också. Vad ser du på kartan? Jag ska bara flytta lite grejer. Så det här, och så ska vi kolla kuben och sväng. Nå fin. Ja, då hoppar vi. Jobbskott. Jag tror vi kan gå kanten. Så öppna lådor och så lootar man allra sist. Kan gå rakt ner här. Ja, en pilot. Hundranittiosju. Ja, det är på 240, 250, 260. En gul här. Se om jag hittar någon fler. Här har vi en pylon. Kommer jag med en pylon till. Ja, jag har inte avslutat minnen. Jag ligger på snart 500. Femhundratrettio. Ja,
Ja, jag ligger på nästan 600. Försöker bara samla ihop dem. Tagga så många jag bara kan. Sexhundraåttio stycken. Ja, nu tog han slut. 680. Nu ska vi se. Jag hade någon låda här. Hade vi en låda? Här hade vi en låda. Här kan man vara. Ja, precis. Ja, jag går efter kanten och kollar om vi har glömt någon låda. Kommer. Jag kommer. Men låt mig öppna lådan. Jo. Tror att det mesta är ätit upp nu faktiskt. No. Jag måste ju för fan göra om jävligt mycket delar. Ja. Jag ska bara kolla så att jag inte har missat någonting här uppe.
Nej, han är där nere. Jag bara startar. Morton. Hur många setdelar utav Recore ska man ha? Är det tre? Ja. Ja, just det. Då behöver jag alltså den och den ska vi ha. Har vi 1, 2, 3, 4. 2, 4. Så behöver jag alltså, vad är det jag behöver? Ska man bara ha 4-4? Ja. IK. Ja. Då är jag med. Inte riktigt. Nu saknar jag bara IK-delar. Byxorna har jag. Handskarna har jag. Ja. Oh. Och så fick man slut på deppet. Ska vi ha härifrån? Vi kan ta ett par skor. Ett par skor, sa jag. Ge fan är det. Nej.
Yes. Det var ju ingen där. Va? Alltså. Ja. Det var riktigt udda. Hur många cigar har jag kvar? Tre. Det blir två kvar. Ja, vad ska vi springa som? Ska vi springa som galna kronsjukan eller vad fan så kan man säga. Du vet vad jag menar, va? Det är jag. Träna puckelryggen. Träna på puckelryggen. Åh, så fult. Träna pucken i ryggen. Åh, så vi är brutalt störda. Så, nu kan jag springa. Du, såg du Facebook-länken jag skickade? Jag ska kolla. Jag tänkte höra om du fick... Om du såg streamingen? Nej, jag har inte fått någon länk. Då skickar jag så här då. Så. Välkommen. Ser du streamingen eller? Jag ska kolla. Vi har en tittare, välkommen, välkommen. Brand new, välkommen. Det är bara att skriva någonting random. Den här strömmen är offline. Va? Strömstatus står det live för mig. Aha. Ja, men det är ju på din. Men hur blir det då? Om du söker på YouTube på mitt namn, alltså Tom Larsson, då borde det komma upp. Jag har ju Diablo-bilden. Ja. Så. Och sen. Så. Ska vi se. Live nu. Nu. Kan du testa skriva någonting i chatten där? Ska se om det ploppar upp för mig. Så. Ja. Jajamän. Jag gör en prenumeration på dig. Ja, det tycker jag. Varsågod brorsan. Tackar. Tackar. Men hur gör man? Jag måste göra så här, vänta lite. Jag ska kolla om jag har någon där, bitch. Gör så. Ska se om jag får upp.
Ska se om jag får upp. Så, nu ska vi se. Jag kan göra så där. Så, nu har det perfektus. Så. Nu har jag ju skickat ut för min livestream på Facebooken. Du kan se om det lilla trollet ville. Se hur många som ploppar in här. Har du någon damage? Det borde vara lite grann. Jag måste sänka grafiken, säger jag. Oj, jag har ju allting på low. Är det så illa? Ja, men jag har allting på low, men jag får ju frame drop så fruktansvärt alltså. Jag har ju extrema frame drops. Det var konstigt. Oh, ja. Det går inte att göra så mycket åt det. Det går inte att göra så mycket åt det, vet du. Jag klarar ju till Torment 10, men inte effektivt. Jag är snart där. Snart där. Fick ett meddelande på Facebooken. Men du, jag kom på att det går att göra så här. Oj, då måste jag göra så där. Då blir det... Herregud, jag vill inte bli kompis med en ryss. Det går sig inte. Nu ska jag se om jag kan göra så här. Nu ska jag skriva. Som blir det. Går inte att se vilka som tittar? Nej. Det namnen ploppas fram när någon skriver, till exempel. Det där funkar inte, att du kör live dashboard. På vad då? Du måste ta den här.
Jag skickar länken åt dig. Alltså, tänkte du på... Den länken måste du ha. Annars går det inte. Jo, men det var ju den jag skickade. Nej. På dashboarden ju. Ja, men du ska inte skicka dashboard. Utan du ska skicka det där. Som jag skrev. Va? Annars kommer... Ja, men du ska inte skicka dashboard. Din. Utan... Alltså, Nu... du har ju skickat ut den nu. För 7 minuter sedan. Ja. Den är fel. De ska ju inte titta på sin egen dashboard. Ja, men jag skickar ju på min. För jag kopierar den du skickar till mig och sen klistrar in den nu. Det är den du Ja, menar. men inte i spelet, utan på Facebook. Ja, jag är inne på Facebook. Det är den jag menar. För Jaha. jag märkte att det var fel den som jag skickade där. Alltså som var för 7 minuter sedan. Okej. Så jag skickade ut 2 nya. Det är den du menar va? Visst är det den du menar? Vad säger du? Visst var det den du menar? Vilken? Ja men... Hjärnsläpp eller vad? Jaha. Den jag skickade på Facebook ja. Ja, den jag skickar. Ja, den jag skickade också. Jag har ju länkat ut Nej, typ... den du skickar, det är fel. Nej. Jo, Inte nu. jag vill inte titta på min egen dashboard. Du får Det är det här jag har skickat hela tiden på Facebook 3 gånger nu, snart. Nej, Jo. det har du inte. Det jag skickade till dig först, den märkte jag att det var fel. Ja, den du skickar nu, Den den är är rätt. rätt. Ja. För att det var den jag skickade till dig nyss. Men vad ska vi springa för något roligt? Jag ska bara hinna springa typ en. Vadå då? Jag ska spela Don't Starve Together med en annan kompis här om en stund. Vad ska vi köra då? Ska vi köra 60 eller? Ja. Kör vi det. Oj, jag glömde buffa upp min damage. Vad tog eliten vägen? Jaha, den kröp ner sig. Vill hitta mer mobs. Det är som ingenting som trycker upp tiden på det här lilla. Här hade vi en blå. Ajajaj, vad han gjorde ont. Jävlar, vilken assistans. Jo då. Jo tack, jag kände det. Han gjorde ont som fruktansvärt. Det var en gul också. Vart ändar den?
Min gula springer och jagar dig. Det går inte jag med på. Bra ökning på tiden får jag säga. Vad kör du för vapen? Jag kör... Är det för Fury Charge-vapnet eller? Nej. Såg ju så, tyckte jag. Det är Ashbringer. Aha, okej. Okay. Här har vi en gul. Kan du trycka på pylon där nere? Kan vi dra ner den här gula? Kommer en gul till. Där dog jag. Kommer en gul till, där dog jag. Så är den boff, boff. Och är båda Arcane eller? Jag vet inte. Jag hann inte att se. Åh, där dog jag. Typ fick en nissefisk i rumpan typ. Vi ska uppåt, va? Jo. Kommer det blåpack? Ser ut som det är dubbel. Varför ska de vara Arcane för? Mhm. Och då dog jag igen. Det är ditt fel. Droger! Du säger, jag tog dem! Ja, jag kan... Herregud! Men det var de själva. Jag är uppe om 3 sekunder. Ja, då fortsätter jag springa. Vad lite liv jag fick där. Hoppla, vad det smattrade gott. Men visst märker du skillnad att använder du... Channeling. Ja, nice. Men knockback. Det är i det du inte gillar. Nej, jag är död. Jag är död. Inte än. Jag är död. Nej, inte än. Snart kanske. Nej. Vad är det? Va? Power hand. Vad har jag hoppat förbi det? Och sen. Ja. Hoppade in i honom. Aj, aj, aj. De gjorde ont. Fire chain. Ja, de är dig. Har vi kul bara uppe. Vill spana in bossen lätt här i alla fall. Ja, borde spana bossen här. Om bara kunde sluta kockblocka. Kasta inte in i huvudet på. Aj, det är den där. Den gillar jag ju inte. Han gjorde ont då. Gjorde du det? Gjorde brutalt ont. Men han kan ju inte stå still direkt heller. Aj, vad lite liv jag har. Ja, där fick jag den där hammaren till själva det där sättet som jag pratade om sist, som jag började med. Vilken hammare? Det är den där. Jaha, Gamla Judgment. Ja, det var ju den jag började med. Kommer du inte ihåg det när jag började med den och då tänkte du göra den samma? Jo, och sen typ sprang jag typ förbi dig. Ja. Och du var typ jättearg för att jag hittade en bättre
kan man göra. Ja, då hittar jag en som är ancient och är jävligt fin. Men du har väl inte kvar den babban, va? Nej. Vilket jag är. Fy fan. Synd alltså. Första öppningen. Oj, oj, oj. Ja, men den var ju så jävla lågrollad. Mm. Det var ju det som var jävliga. Mm, det håller jag med om. Du kanske vill ha den där? Eller den där? Om jag har inga prime. Men jag tänkte om du ska ha en support. Ja, men en support kör ju inte primary build. Det är bygget. Gör de inte? Nej. Nej, fy fan. Cutscene. Usch, ja. Men du, den här Royals locket. Ja. Tanke på att jag använder ju på den där Fury Charge, eller Raycaren. Den borde vara ganska bra till den eftersom du har ju Lightning. Ska vi köra full IK? IK-bild? Kan köra full IK nu. Kan du? Ja. Men, den är väl ingen bra, va? Oj, mitt spel håller på att krascha. Ja, jag får också den där frame-laggen. Den här skulle du vilja ha, tror jag. På din Demon Hunter. Nej. Nej. Usch. Jag var lika. Jo. Du, när man har... Vad har man ögon till? Tja. Åh, så dåligt. Kan jag köra full Raycore? Då dingar jag till 990. 10, 11 levlar till blir det. Då är jag på 1000. Är det på 1000 då? Mm, 1000 år där. Ja. Men jag skulle behöva en till utav den här Skulls Savalation eller vad den heter. Du vet vad, den för Boulder Slavs. Ah. Ja, jag tänkte till Raycoren. Ja. Du vet vad, hur mycket skrot man hade in i Kästa. Skit om jag inte köpa det idag. Frågan är, har den där babben blivit buffad någonting? Med den som... Den med, här då? Nej, med det där vapnet jag länkade. Nej, inte vad jag vet. För den kan ju vara bra. Den kan ju fortfarande vara riktigt, riktigt bra. Ja. Frågan är ju bara hur mycket... Talan, du är det. Jag ska bara kolla en sak här. Men är det inte bättre att köra full raycore i förstället blanda de där två? Jag tror att man ska köra... Sist då körde jag full Raycore och så körde jag IK-skor och IK-vapen så att jag får mina agents. Ja. Det är typ det. Men den gjorde väl bättre, va? Eller? Jag vet inte. Jag har faktiskt ingen aning. Då fick jag en liten test.
faktiskt. Nu vill jag göra en liten test. En test i test. Ska vi se om det gör någon skillnad? Det kan vara intressant att se om det gör någon skillnad eller icke. Ja, precis. För att Immortal och Record då du ska ha och då vill du ha mycket Immortal Kings. Och då kör ju 3 set, 4 set att Record. Och det är ju den är ju si så där om man säger så. Eftersom du taggas ju stup i kartan. Vad sa du körde då? Du körde 2 Immortal va? Ja. Alltså jag brukar köra IK-vapen och sen använder jag Witching Hour som bälte. Just så. Om det är bara för att få upp damagen. Ja, det är sant. Det är ju sant, absolut. Alltså jag kan ju kolla vad fan det ligger på i damage nu med den här. Det tycker jag du ska göra. Det var lite skillnad kan jag säga. T10 är ju inga problem längre. Ja, nu har jag petat dit så att jag kör full record. Har jag ju petat dit nu. Oj, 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 du, det var en jäkla damage-skillnad. Dra åt helsike. Nästan 2 mille bara rakt av. 2 mille är ju typ ingenting. Men toughness är ju en annan femma, för då jag ligger på 8 mille i toughness, så det är ju ganska lite. Ja, det är lite lite. Lite lite, det är ganska lite. Det är alltid någonting jag kan typ tagga upp med, ser ut som, eller jag kan försöka få mer toughness på den här. Alltså vi kan ju spränga en till om du vill. Ja, 10 mille i toughness, det är ju inte dåligt. Ja, det är fortfarande lite lite. Jo, men då har jag ju inte buffat upp heller. Då har jag inte buffat någonting. Jag ligger ju typ på 20. Mm. Jag måste kolla om jag verkligen kommer så högt. Jag är lite nyfiken. Men satan. Var man tvungen att bygga? Jag springer vanligt så länge. Så jag får death breath. Är det lugnt där? Jajamän. Ja, man. Skit.
Det här var ju inget bra. Hur ska jag göra då? Jag får skifta karaktär en snabbis. Varför man behöver två IK-delar, det är bara för att du ska få upp toughnessen på så att du har dina agents. Det är typ ingenting annat. Men du måste ju ligga ganska bra i damage-nivå också på för att kunna... Ja, jag ligger bara på 1,4 miljoner. På din IK? Ja. Eller kör du Raycore nu? Ja, jag kör Raycore. Okej. Men på alltså fullsetat Raycore, eller? Ja. Ja, jag ligger på den jag kör. Det ligger jag på, kommer jag ligga på 2 mille. I DPS. Ganska squishy. Jag klarar mig jävligt bra utan, vad heter det, mina agents här uppe. Ja, det är det som är huvudsaken. Ja, prick. Jag ligger direkt på 2,1 nästan. 2 miljoner ligger jag på. Nu kommer jag till dig och ska se hur mycket jag gör. Det här kan vara jävligt intressant. Oh, jävlar vad squishy man är. Ut med dina agents. Ja, jag är ute med dem. Då ska du inte vara squishy. 12 milli toughness. Puff, på en gång. Fyra miljarder med bullet toss. Och det här kändes det. Du ser ju, det är bara pluff på en gång. Det är bara flyga och det. Nej, jag måste sätta dit vita. Annars går det inte. Ja, jag kör ju vita. Ja, jag trodde det skulle funka att köra full strength. Men det gjorde det inte. Annars ligger jag på 1,8. Det ligger på. Toughness 11,6. Låter fortfarande lite, det håller jag med om. Oh, jag ogillar. Aj, vad den där kändes. Vad kör du Together as One eller? Eller vad kör du för? Jo. Det är inte jag, jag kör The Collision Rise, eller vad fasen den heter.
Ja, min polare skrev. Okej. Ja, men Bullet har sen då one-shot där, elitpack. Eller elit. Ja, man brukar göra det. Det där var farligt nära. Så nu har jag ändrat så att jag har together as one. Hej. Mm. Det gör ganska ont. Fällag. Naturligtvis. Vad fan ska det någonstans? Miljarder. Man får vara jävligt snabb på att ta sig därifrån. Hermelin. Bara en bullet hos halvtjotta hjärnan på en gång. Då är det bara att tepa tillbaka. Men det funkade i alla fall. Men det var, ja. Det är lite, man får ha väldigt mycket koll får man ha. Ja, alltså. Vill du ha den här kommer... förresten? Och den var mycket bättre än vad den jag hade. Varsågod. Thank you. Ja, i buff som jag har då ligger på 2,2 mille i damage. Ja. Det är ganska mycket. Nu hade jag polaren som skrev att vi spelar nu. Så jag ska väl på spelaren stoppa. Han blir ett jävla liv. Jag blir bra va? Gör så. Vi kör av lite mer sen kanske. Du, vad tycker du mina handskar är då? På Raycon? Ja, jag har loggat ut. Fan. Jag tänkte precis länka dem. Men du... peta iväg det. Ja, men säg hur de... De har 958 i strength. Ja. Men du, jag kan kolla på streamen. Attack speed 6,0. Jag kan kolla... Ja. Streamen. Nu ska vi se. Oj, ja, de där är jävligt fina. Sen ligger på sådär i obuff. 1,9.
Och nu har jag vita. Ja, jag har muspekare i vägen fortfarande. Så, nu ska vi se. 1,9. 14. Ja. Oh, men det är bättre i alla fall. Mycket bättre. Men det är svårt att hålla sig över liv i alla fall. Nu ska vi se. För att kolla på din hjälp igen. Kolla på din hjälp. Nu ska vi se. Ja, den har du vitality. Får jag kolla på dina shoulders? Ja, det är lite delay på streamen så du vet. Jo, tack. Det måste vara jävligt mycket delay. Vad ingen vitality. Vad ligger du på i vitality förresten? Vitality ligger på 3398. Ja, men hur mycket liv har du? 540 000. Oj, det var lite lite. Jag ska ligga på ungefär 650. Men du kan ju byta ut, vad heter det? Breath of Lightning sen. Ja, till Historic Alteration. Ja, Historic, den här då. Och den blåa. Blå ringen. För att då får du upp toughness. Hur fan, streamar du i 720? Ja. Ja, men fan vad nice. Det har varit mycket klarare. Han var lite suddig förut. Ja, ja. Kolla här, får du se hur mycket power det går på. På 91. Vad säger du? Kolla, ska du få se hur mycket power det går på 91. Kolla på streamen. Ja. Det är helt sjukt. Ja, 32 miljoner bara. Ja, men alltså, det är mycket ändå. Ja, just det. Ja, nej, men vi fick i alla fall ihop en timme och 15 minuter. Ja. Så, nej, men vi får... Har du sett de andra YouTube-klippen jag har lagt ut? Nej, jag ska kolla dem så. Ja, för jag avslutar den här och så får vi fortsätta köra streamen och sånt där. Yeah.